om vi ska ha schimpans eller inte, det är en stor fråga. Vi diskuterar väldigt mycket det hos oss. Vilka djur ska vi ha i vårt nordiska klimat till exempel? Vi vill helst jobba med arter som klarar vårt klimat, som kan vara ute vår som vinter, som höst, som sommar. Eftersom schimpans är en hotad art menar många att djurparker är nödvändiga för bevarandet och för forskning. Men även forskarvärlden verkar förändras vad gäller frågan om var och hur man ska hålla schimpans. Nu är det väldigt många som åker till Afrika och studerar schimpanser. Så det har blivit mer och mer populärt bland forskning att göra det och att lägga ner forskningsinrättningar där man har människor. Och i Furuvik finns bara 3 schimpanser kvar efter decembers händelser. En för liten grupp. Och Furuviksparken står därmed i ett vägskäl. Antingen får vi fler individer till oss för att göra en större grupp. Alternativt så ska de här 3 individerna flytta till andra parker för att komma i större grupper.